Mitt namn är Henrik Alexandersson och jag kandiderar till Europaparlamentet i vårens EU-val för klassiskt liberala partiet. Här tänkte jag ta några minuter för att berätta om några av de saker som jag tycker är problematiska med EU. Saker som vi måste komma till rätta med. För det är ju som så att när svenska folket år 1994 röstade ja till medlemskap i EU, ja, då var det i princip till ett mellanstatligt samarbete. Ett samarbete mellan oberoende länder för fri rörlighet för varor, tjänster, människor och kapital. Men ja, det visade sig i stora delar mest vara reklam. För istället så fick vi ett EU med överstatlighet, centralstyrning och kommandoekonomi. Och i rättvisans namn så ska vi säga att det var många som varnade för det redan i samband med folkomröstningen. I EU så överförs makt ständigt från individen till politiken. Från EUs medlemsstater till Bryssel och från de demokratiska institutionerna till icke-valda byråkrater. Det demokratiska underskottet i EU, det växer. Korporativismen, den breder ut sig och allt fler beslut fattas bakom stängda dörrar i hemlighet. Det här, det är en farlig utveckling. Och det är framförallt tre begrepp jag skulle vilja uppehålla mig vid här. Överstatlighet, centralstyrning och kommandoekonomi. Överstatlighet. Ja, det innebär att den lokala identitet som ger oss människor, våra referensramar och vår trygghet. Att denna lokala identitet alltmer suddas ut. Lokala förutsättningar, lokala behov och spontant framvuxna fungerande lokala strukturer. De ersätts istället med EUs tondöva toppstyrning. Besluten de flyttar allt längre bort från den enskilda individen. Och en härskande politisk klass växer fram. En politisk klass som saknar kontakt med verkligheten och med medborgarna. Vilket eh, ger oss mer byråkrati, mer krångel och mer politisk klåfingrighet. Det här är ett problem. Och ett annat problem är centralstyrningen. Centralstyrning är nästan alltid en dålig idé. Det visar inte minst historien. Istället för att vi bygger ett samhälle som skapar stabilitet genom mångfald och decentraliserat beslutsfattande så ger centralstyrningen vad som brukar kallas för single points of failure. Alltså ett centraliserat beslutsfattande där det räcker med ett dåligt beslut. Eller att en byråkrat har en dålig dag på jobbet för att en halv miljard människor i Europa ska drabbas. Centralplaneringen den tränger undan marknadens spontana ordning. och Centrala politiska beslut ja, de tenderar att bortse från konsumenternas önskemål och behov. All historisk erfarenhet den visar tydligt att centralstyrning är dåligt för vår ekonomi, att den inskränker våra politiska friheter och att den leder till ett sämre utnyttjande av våra resurser. Det tredje begreppet jag vill uppehålla mig vid, kommandoekonomi, där på sätt och vis är ännu färre än centralstyrning. Ta till exempel det här med den gemensamma valutan, euron. Att ha en gemensam valuta. En och samma ränta och samma pris på pengar i länder som är så olika som Grekland och Tyskland. Ja, det behöver man inte vara raketforskare för att inse att det sätter ekonomins självbalanserande krafter ur spel. Det ger dessutom vissa länder möjlighet att vara ekonomiskt oansvariga. Och det lämnar andra med notan för kalaset. Detta skapar ständiga kriser. Kriser som drabbar såväl det fria företagandet som den enskilde individen. Och kommandoekonomi tenderar dessutom att göra olönsamma företag bidragsberoende när man ständigt pumpar in skattepengar i dem. Det öppnar dessutom dörrarna för korporativism och politik. Det här det är det centrala problemet med dagens EU. Överstatlighet, centralstyrning och kommandoekonomi. Och, och för att ta i lite grann så skulle jag vilja säga att detta är precis samma centralistiska tendenser och mekanismer som en gång ödelade ekonomin i det forna kommunistiska Östeuropa. Överstatlighet, centralstyrning och kommandoekonomi. Östeuropa då? EU idag. Det ödelade den östeuropeiska ekonomin och den hotar idag utvecklingen, friheten och välståndet i EU. Det finns naturligtvis en, en skillnad i grad. Det var mycket, mycket värre i det forna Östeuropa. Men min poäng är att mekanismerna som förstörde allt är de samma. Överstatlighet centralstyrning och kommandoekonomi. Så hur kommer vi då till rätta med det här? Ja, EU måste rullas tillbaka till ett mellanstatligt samarbete som fokuserar på kärnverksamheten, på, på EUs grundläggande idé, nämligen fri rörlighet för varor, tjänster, människor och kapital. Det mesta annat ska, ska EU inte lägga sig i. EU måste rullas tillbaka till det som svenska folket år 1994 trodde sig rösta för i folkomröstningen. Och går inte det, att rulla tillbaka EU till den centrala, den viktiga verksamheten och avveckla byråkratin och politikerväldet, ja då är jag rädd att vi kanske måste lämna den långsamt sjunkande EU-skutan. Håller du med? Rösta i så fall på mig i EU-valet. Jag kandiderar till Europaparlamentet. Och du röstar på mig genom att ta en blank valsedel. Och på den så skriver du ”Klassiskt Liberala Partiet”. Tack på förhand.